Ja, i november så kom EMDs julskiva Välkommen hem, där 10 kronor per sålt album går till organisationen Childhood. Och hösten för de tre omåttligt populära för detta idolerna har gått i engagemangets tecken. EMD har spelat in en dokumentär om hemlösa i Stockholm och skänker alla intäkter på singeln Välkommen hem till Stadsmissionen. Vi ska prata lite grann med Erik, Mattias och Danny om det här. Och så ska de tre killarna också få chatta med er tittare. Men först ska vi få höra låten Välkommen hem. Jag tror att det är Välkommen hem. Är det Välkommen hem vi börjar med? Ja, vilken tur. Här kommer den, varsågoda, under ledning av Peter Nordahl. Sent i december och luften är kall. Bilarna glittrar av frost. Snön som beskyddande hand överallt, men vem sveper täcket om oss? Husen är höga och världen är stor. Vad värmer stjärnorna då? Men när någon där uppe ser ner på vår jord, syns våra ljus ändå. Jag säger välkommen hem, bara kom som du är. Välkommen. Vem möter blicken och vem tar sig tid? Vem orkar drömma om mig? Var gång du vågar se in i ett liv, är det dig själv du ser? Jag säger välkommen hem.